Så det här mötet heter Sweden Japan Bionano Workshop och det är ett möte som har pågått i 10 års tid. Och vi har alternerat vartannat år i Sverige och vartannat år i Japan. Och det själva mötet initierades i slutet på 90-talet, början på 2000, så var det SSFs ledning som var med en delegation till Japan och såg denna makalösa explosion inom nanoteknologi och elektronik. Men med tiden så har ju de här områdena utvecklats enormt att gå emot life science. Alla går emot life science. Och då har vi haft en utveckling mot det nya området som heter nanomedicin. Och det området är ju spännande, för nu handlar det ju om att ta tillvara alla de framsteg som vi har gjort inom nanoteknologin och nu kunna översätta det här till att bli användbart i både för sjukvård och i diagnostiska metoder och inom life science forskningen. Och det här är inte trivialt, därför att du har helt olika forskningsområden som plötsligt ska kommunicera och kunna prata med varann som man förstår. För det är först när man förstår varann som man kan ställa en gemensam, hitta den gemensamma frågeställningen som man vill lösa. Och där har det här mötet haft ett enormt viktig del. Dels för utvecklingen av ämnesområdet som sådan. Och genom att man skapar en, att man lär känna varandra, man skapar en relation, så bygger man också möjligheten att börja våga blotta sig lite grann som det faktiskt krävs när två olika discipliner ska mötas. För att just kunna faktiskt förstå varandra och då börja kunna göra någonting nytt. Så att det här är något av de roligaste mötena som jag brukar gå på i alla fall. Det finns ju många exempel på vad den här samverkan har lett till. Dels har vi väldigt starka forskare i Uppsala som initierade samarbeten redan under de första mötena. Vi har kluster i Lund som också har mycket Japan-kontakter. Och för egen del så är jag då med i ett par av de här stora japanska satsningarna. Ett annat roligt spin-off av det här är att på japanska sidan har man alltid med företag. Och så i år så har vi med då Sony, Life Science, Hitachi och Panasonic. Och från svenska sidan har vi med GE Healthcare. Och vi ser att alla de här tre japanska speciellt, det är ju så, man förknippar ju dem så mycket med elektronik. Men idag köper vi inga CD-skivor. Idag så har vi andra typer, alltså vi köper inga Walkmans. Och plötsligt så måste de hitta nya marknader. Och alla de här stora bolagen går mot life science. Men vad ska de göra för någonting? De måste hitta vad är deras nischer. Och det här är en jätterolig inspiration att ha med på den här typen av möten. Och framförallt så visar det på att den här nya forskningsgenerationen som kommer att komma ut genom de här projekten inom nanomedicin. Det är sådana forskare som klarar av att resonera både med medicin och ingenjörssidan. Alla företag nu fokuserar. De kommer från en helt annan riktning, men så ska de in på life science-arenan. Och där tror jag att våra forskare kan ha en väldigt stor impact i framtiden.